Hej och välkomna ska det vara till en helt ny video på våra kanaler. Även så ja, Harry Rutter. Hej Softis. Hej. Hur känns det att bli få bli av med oskulden? Tänkte jag säga. Men du har varit med i Lucky Block en gång innan nu. Ja, det är ja, på din det är kanal. Inte, ja, precis. Det är inte första gången, men det känns som att skulle det kunna vara första gången. Ja, för att det är ju liksom nytt varje gång. Ja. Ja, det, men vet du vad? Det är det faktiskt. Det är helt nytt varje gång. Ja, precis. Ja, så att den här har vi kört förut, jag och Jinx. Vi laddar upp samma klipp varje dag, varje gång. Ja, just det. Det är bara, det är bara kopiera klippet. det är inga konstiga regler. Vi kan ju berätta dem igen då för Softie som du har glömt dem på några dagar här nu. Ja, för tittare ifall det är nya tittare liksom. Jajamän. Ifall det kommer, ska vi köra rabatt man får eller inte får slash kill, Jinx? Man får slash kill. Man får slash kill. Yes. Så du får skriva slash kill för att dö. Ja. Ifall du skulle hamna i en prekär situation. prekär situation. man måste ta alla lucky blocks. Alla lucky blocks. Allt du hittar i lådor. Allting du hittar på banan. Och har du inte gjort det och du kommer i mål först så har du förlorat. Då är man diskad. Liksom. Då är man diskad. Ja. Eller så får du chansen att springa tillbaks, breaka dem och springa in i mål innan den andra kommer till mål. Men det är inte så ofta man hinner det. Och du kommer bli granskad. Ja, oj. Vad har vi mer då? Man får skriva slash difficulty 0 och 1 bara för att bli av med alla djur och skit på banan för att det kommer så sjukt mycket ibland. Ja, och du får köra toggle downfall. Toggle downfall och men då, också... Men då kör man difficulty 0 och sen tillbaka till 1. Jajamän. Och du får köra toggle downfall och du får köra night time eller set time day liksom. Ja. Annars är det bara att ut och köra. Ja. Jo, det finns en annan sak med Spiral Lucky Blocks. Som det vi inte använder där, det är de här. Ibland så poppar det upp små blocks som heter unika namn som dungeon etc. etc. Ja. De skiter vi för att då hamnar du i en dungeon och då är du rökt liksom. Ja, just det. Ja, så alla sådana unika, allting som heter unika saker, de skiter vi. Ja. Men annars är det bara att tuta och köra. Ja. Jag vill ha blå. Jag vill ha röd. Jag hoppar in i den blå här. Jag ska vara gul. The Jinx blir gul och blå. Jag ser det där borta. Oh yeah! Trycker man på C så ser man, zoomar man in. Wham! Ja, det var på C. Ja, Optifine har man där. Okej. Tycker jag. Hallå! Här ser du bakom det så ser du så här. Press the button to kill all the monsters on the map. Press the button to set the time today. Och press the button to get... Det har du inte! Nej, jag ser inte dem. Du får ingenting. Bam! Jag är så här. Tryck på den där högra där. Så den. Nu syns de. Softis, fick du mat och sånt eller? Oh ja. Vad mat jag fick. Det fick du. Ja. Massor. Bam. Tycker du om? Ja. Så mjölken är ju för att bli av med eventuella sjukdomar så att säga. Åh shit! Den här kartan är ju helt extrem. Den är insane. Den är lite galen den här faktiskt. Den här är helt crazy. Nanas. Och man får inte reacha, man får inte skrika. Jo, det får man. Annars blir det svårt. Gott folk, glöm nu inte lämna en fet stor tumme upp här nu för nya Lucky Block Race. Så kör vi om 3, 2, 1. Nu kör vi! Nej! Jag börjar med att dö. Hon springer ju som en idiot ju. Jag börjar med att dö. Jag fick sten ifrån himlen och så glömde jag sätta upp mina blue stained glass. Börja om från början. Nej! Oj, vad händer här? Vart är jag? Jag är i en vägg tror jag. Game mode 1. Nu losar jag massa tid här. Det är för att jag sparade. Spawn point. Bam. Men snälla ditt ollon. Oj. Jinx. That's Jinx, all people. Jag glömde ek, va? Ja, det gjorde du. Ja. Jag kan inte komma förbi här nu. Så här kanske. Vilket håll var på väg åt? Mr. Freeman. Mr. Freeman. Vad är det med detta? Åh, lag. Åh, det laggar fram huvuden. Varför har de lagt in huvuden i det här spelet när det laggar så förbannat? Ja, det laggade lite grann faktiskt. Jamen. Ja då. Oj. Oh, ditt. Jajamän. Nu. Nej, oh, jäklar vilken. Oh. Ja, tycker du. Baby Bob, ja. Han är gamle goingen. Baby Bob Thornton kallar vi han för. man behövde för inte ha kvar alla block i inventory. Åh nej.
Åh nej, vad är det som händer? Vad är det som händer? Jag vet inte, kan jag få ihjäl den här ens en gång? Ah, nej! Nu kör jag en kill här, för nu satt jag och väntade hela tiden förut och det skiter vi nu. Så. Den vill vi ha. Haha! Tycker du om? Du fick den där du, ja. Vilken fick han? Ja, fick han sitter i en obsidian hink. Slash kill. Jajamän. Jag tänkte, ta mute, men... Det är nog lite dumt kanske. Mute. Vadå mute? Ta mig ut! Jaha. Wow! Nej. Inte mute. Oj, vad jag sprängdes. Jag sprängdes. Och det brinner på hela min... Nej, du sköja med min döja. Kolla på den blå där. Oj, vad det brinner. Vad var det där? Vad har du gjort? Vad har jag gjort? Det var en atomexplosion här. Atombomb kallar vi den för. Nu ska vi inte skylla ifrån oss här. Nej, men det var en atombomb. Om man slår sönder ett lucky block och det kommer ut flera lucky blocks. Då måste du ta dem. Man måste göra det, ja. När det kan, ibland kommer det upp saker med 4-5 lucky blocks i, då måste du ta dem. Ja, det gjorde jag. Usch. Så att jag kan det. Ser ni att jag har sprängt bort halva banan här? Har du gjort det? Ja, jäklar du! Aj! Herregud. Nej. Herregud. Fick man... Du får köra en slash kill, ja. Nej, utan det var mer att jag får inte ihjäl den här... Gasten? Nej, det var något annat. Det var det, ja. Någon häst som flög. Jajamän. Jaha, den ja. Alltså, vilken extra tid det tar! Vilken extra tid det tar! Det här är ju bara första spiralen med ju. Tyst. Wow! Nej. Vad är det? Jag måste kunna komma upp ifall jag kommer upp. Nej, vad fan sysslar man nu? Det vet inte jag. Måste man öppna lådorna? Vadå? Ja, kisterna. Ja, för det kan ligga lucky blocks i dem. Jaha, jag trodde det var så det där som sprängdes. Snälla. Så se inte sprängs nu då! Oj, hej då. What? Alltså, är det här? Nej, men! Nu är rage på G. Jag har inte fått ett bra block än. Det har du inte gjort, nej. Jag har fått en yxa här. Och kakor har jag fått också. Ja, jag har fått... Fan vad det brinner här, alltså! Ja, det brann väldigt mycket. Har vi fire tick på, eller? Ja. Du skriker. Nej! Hello! Fan vad du skriker. Ja, men du har ju sand i huvudet! Jag kommer inte ut! Nej, jag har en sån här också i början. Mitt första block var ett sandblock. Jag har varit instängd i gallen och sen fick jag något i huvudet. Vad är det här då? Slime King's Castle, den behöver vi inte ta. Kan jag bara få döda den här eller? Fick jag upp den igen. Och vad jag plockar upp min egen skit hela tiden. Jag vet, det är helt underbart nu. Ja, vet hur du känner dig. Jajamän. När jag plockar upp ditt skit, ja. Ja. Usch, det är hemskt där. Ja, det här var galet. Men. Det här var redigt galet. Kom igen. Och så kastar jag ut saker framför mig så jag plockar upp dem igen. Jajamän. Vad fan tar jag vägen nu då? Det vet inte du. Jag är instängd, jag kan inte röra mig. Jäklar vad jag hoppar. Jag är som en känguru. Alltså? Jajamän. Och vad är det som låter? Det var Jinx. Han suffocatade in i wall. Det lät jättekonstigt. Ja. Ja, det gjorde det faktiskt. Jag ska inget säga, så inget sagt. Nej. Oj, här kommer kostör. En pickaxe hade varit trevligt. Det hade varit nice. Ja. Här kommer en... Vad är det här? Kanske ha lite. Nej, här är Lucky Endermans. De här Lucky Endermansen behöver du inte heller ta. Det är ingenting som... De håller i Lucky Blocks, men det är ingenting som... Vilka då? Oj. Vad händer här? Endermansen. Vad händer här? Vad är det här? Vad är det här? Bob! Dra åt helvete. Vad är det här för ett jätteblock här? Vadå? Det är något jätteblock här. Ska jag göra någonting med det? På sidan finns det en flärp du kan dra på. På sidan av blocket. Och du gick ju över kanten när jag letade efter flärpen. Det sitter en flärp på det blocket. Man måste ta den. Vad är det för flärp? En sån där, vad heter den? Lever. Jaha, ska jag dra i den? Ja, man drar i den bara. Jaha. Ibland så spånar det fram såna här Endermangs. Och de håller i Lucky Blocks. Jaha. Det är inget måste, du måste inte döda dem. Du kan döda dem om du vill ha mera Lucky Blocks.
Ja. Men det är inget måste. Du, det har den lille Bobbe här uppe någonstans. Lille Bob var jättestark. Han är skitstark. Ja. Han ville döda mig. Ja, det förstår jag. Jag sa såhär, nej Bob, inte mig. Ja du, nej. Den som kommer efter mig. Nej. Det blir ingenting med det. Peaceful, easy. Du måste ändra tillbaka till easy sen. Jag gjorde ju det. Jaha, okej. Okay. Direkt. Nice. Trampoline. Very, very nice. Mm, jag kan det, vet du. Här står det shooting star. Vad är det för någonting? En fallande stjärna. Ja, ja. Det är inte. Nej. Usch! Amen. Åh. Usch. Shooting star. Nej, inte denna. Inte riktigt inte vad denna. Det är för någonting, men vi tar den ändå. Jag var tvungen att dra in den levern, sa du. Jajamän. Jag bara hittar den också. Den är på någon av sidorna. Ja, jo. Det antog jag nästan. Inte mer skit här nu. Jäklar mycket potions där. Nya bös. Jag tror att den är liksom inne i väggen. Den Nä. Sidan. Ha! Jaha! Jag tror inte jag kommer åt den. Nej, men då får du gräva in i den då och så öppnar den. Det är ett lucky block där inne. Jajamän. Du vet in, alltså du menar att jag ska gräva mig in i... I fyrkanten, ja. Aha, okej. Okay. Åh, du revealer! Mm, ja, jajamän. Ja, fyra stycken, jag ser det härifrån. Ja. Vad fan är du, Inks? Ja, jag är på väg upp. Nej, inte där! Åh, oh, du titt! Mm. Mm. Ska jag lösa detta? Vad gott! Gott. Vad ska jag göra? Aj, vad fan, det är bara en lucky. Vad härtsikes, vad mycket potions jag får idag! Kom igen, tackar! Vad är en massa bara en lucky grejer? Måste sluta kasta ut saker på vägen hela tiden. Ja, gör inte det. Vad långt det är att springa tillbaka hela tiden. Ja, Monster Hunter, yes. Nu. Nej. Nej. Hur ska jag komma ut härifrån på ett vettigt sätt då? Brrr. Vad långt ni har kommit, känner jag. Jag hackar mig ut med yxan. Det här kommer ta en kvart. Jag har inte fått någon pickaxe än. Har ni fått det? Nej. Det är lite smålustigt faktiskt. Jag har ett svärd. That's it. Kom igen nu då! Vilken tid det tar att hacka sig ut med vanlig yxa, måste jag säga. Har du det? Ja, genom järngaller. Är du också instängd? Ja. Jag kan liksom inte... Det tar sån jäkla tid att hacka sig ut. Aj! Vad är det bultar? Vad är det bankar? Nej, men Vad är det här nu då? Vad fan är det här? Är det en mining well, eller? Ja. Åh, jäklar! Vad hade jag där? Vad fan vände jag till den? Nej, men varför är det satans lava? Ja, det tycker de. Nej! Jag slog sönder på checkpointen. Nej. Checkpointen? Ja. Det var väl inte så bra? Nej, det var jävligt obra faktiskt. Finns det checkpoints? Inte längre. Jag får skriva manuell checkpoint här då. Hur skriver man spawnpoint, va? Spawnpoint, ja. Fan, slog jag sönder för? Nej, men vadå? Ja, det finns en checkpoint där uppe. Hur ser den ut då? Ja, du ser den. Det står checkpoint på den. Jaha. Okej. Okay. Vad fan var det här? Flash of Doom. Så är det? Flash of Doom. Okej. Okay. Nu ska vi se här. Vart måste är man ni? Upp för hela spiralen innan det är checkpoint? Till upp till där platt där uppe. Vart är du, Jinx? Vad gör jag? Ja, Softis. Ja, okej. Okay. Vi gör en trappa här. Vart är du, Softis? Vart jag är? Ja. Jag är halvvägs knappt. Är du uppe vid lavan? Nej, det var där. Det är så långt jag kommit, men just nu håller jag på att bygga mig upp lite. Ja, bra. Au! Är du som skjuter på mig? Nej. Sluta skjut nu. Vi skulle väl inte köra PvP? Jo, det är alltid PvP. Jag tyckte du sa det. Men ibland så finns det på kartorna så finns det någonting som heter PvP i slutet. Okej. Okay. PvP-arena. Det var det jag menade. Way. Aha. Jajamän. Den här är bra. Chris whip it. Bam. Oj, vad var det där? Ah! Cucumberson! Hjälp! Nej, jag sitter på en gast. Varför? Nej, jag dogade. Inte från början! Jag har ju börjat om från början hur många gånger som helst. Shit, the rage is real. Wow, zombie! The rage is real. Nej, Chris Whipper slog ner mig!
Hello! Va? jag slog ner mig. Fan. Ska jag använda det här som heter Gingerbread House? Nej. Det där är unika block. Aha. Inte jag, dem. Jag tyckte du sa att de skulle heta unika block. Nej. Ja, det var inte så jag menade. De ska ha unika block. Har de unika block så fuck it liksom. Ja, okej. Okay. Men dö nu då, äckliga... Vad satan är det här för ormar? Akta nu, Chris Weepit! Putt ner med dig! Du! Stick med dig! Hur kom jag hit? Det vet jag inte, vi. Jag är hos Jinx och slåss. Jag vill inte börja från början! Din orm! Fast det måste jag också göra, för jag kommer inte härifrån. Ja, men det är bara att spåna tillbaka på sin egen... Oh, vad är det här? Din spiral. Orm. Nice. Varför fick jag en muddy hoe? Dö! Därför att den tycker väl om dig. Jaha. Oh, spiral demolize. Åh, oh, det var så den funkar, coolt. Nej, inte fler sådana där ghostly. Har du långben? Ja, du har ramlat ner. Han sköt ner mig. Förbannat också. Jag har inte kommit någonstans. Jo då. Jag är en spiral dungeon. Jag vill skjuta lite på er. Nej, men gör inte det. Jag är ju i början igen. Nej, det gör väl ingenting. För typ 27:e gången. Vart är ni? I början! Ska jag träffa den här nu? Det här var ju vidrigt. Oh, soft. Vad skulle du komma hit för? Jag vet inte. Det var något som slog iväg mig bort till dig. Det gick ju så bra för mig. Det var ju inte med flit. Soft, du straffade dig! Nej, jag har inte ens hört någon pil. Va? Det är säkert inte ens mig du skjuter på. Jo! Jo, va? Ja, jag har inte hört något faktiskt. Nej. Sorry. Sorry, but not sorry. Du. Jag trappar mig ner här. Åh, nu laggar den ur huvuden som kommer fram här. Jaha. Varför lägger de... Vad är det? Spawn tamed wolf. Någon Nej. Mask som slog ner mig här. Det var det, ja. Ja, någon sån här... Oh. Endermask. Nej! Oj. Endermaskus? Ja, endermaskus. Nej, så spånar de fram massa slimes. Vad är det här? Oh, här var en lucky block. Nej, vad är det här? Vad är det här? Vad är det? Aha, okej. Okay. Never mind den. Never mind. Bam. Oh! Nej, men mer slimes. Vad är det där? Vad är det där då? Candyland, det vill vi inte ha. Nej! Mm. Kan jag få komma Nej! Upp nu eller? Dö! Jag vill också komma människor! Upp. Bob! Nej, förbannat också. Det är trevligt att få den där checkpointen där uppe. Ja, den är längst upp. Ja, jag är ju inte ens i närheten av den. Nej, det är faktiskt inte. Varför har ni det så lätt för? Nej, lätt. Ah. Ja, lätt. Du jag hörde dog vad jag sa. Precis här. Ja. Mm. Bob dödade mig. Oj, Rubiks kub var här. Jajamän. Du kommer inte klaga på att man kommer till checkpointen. Jag klagar inte på att jag kom till checkpointen. Ja, det gjorde. Den har vi tagit. Och den här har vi tagit. Varför brinner det på hela min väg för? Har vi tagit alla... Frågan är om vi har tagit alla... Har jag tagit alla där nere? Aj. Ja. Bob, nu ska du dö. Vi tar dig först. Bam. Ah, Bob. Slime! Nej, han har han har fan knockback. Och den skjuter magmablock med. Vad är det med dig? Han har knockback den här Bob. Har ni tänt den på min spiral? Nej. Har jag gjort det? Ja. På hela skiten? Ja. Döda mig. Jaha. Döda dig? Döda mig. Ursäkta. Hur mycket liv har Bob egentligen? Mycket. Massor. Märkte jag. Och han ramlar ner genom jorden. Ramlar ner genom jorden. Genom jorden. Underbart. Boots of slime. Tacka, tacka. Ja, ja. Den har. Den ska vi ha. Och den underbart. Ska vi ha. Det tycker jag om. Så. Det tycker jag om. Det tycker jag om. Bort med den skiten. Så. Åh nej. Nu ska jag vara taktisk här. Ja, men taktisk. Är det bra att vara det, eller? Ja, ibland. Eller är det bara jola egentligen? Egentligen så jolar man. Jag tror att det är lite olika beroende på vad man ska göra. Fan, ja. Jinx, du har ju kommit över här ju! Nej. Jag ser ju det där uppe. Det är bara en synvilla. Ja. Jinx är alltid den där lilla lögnaren som försöker att fejka till det så att man inte ska bli orolig. Men hur såg checkpointen ut, sa du? Ja, den är i mitten längst upp. Mitten längst upp där. Aha. Jävlar. Okej. Okay. Varför är det fullt med lava på min bana för? Jag är natt. Mm. Så. Nu. Nu har jag satt checkpoint. Är det du som skjuter, Jinx? Är det du som skjuter? Ja, det är inte jag i alla fall. Är det du som skjuter, Jinx? Du får inte vinna! Jinx, sluta! Jinx!
Vad glad han låter. Ja, det gör han faktiskt. Mm. Ah, nu är du Jinx. Jag ser dig. Ja. Det gör du va? Nej, sluta. Och jaha, kanin. Nej! Vad gör ni? Varför mot mig? Vad hände där? Gör du så här mot mig? Vad hände där? Jinx, varför är jag på din bana? Inte fasen. Vad är du på hans bana? Det var någon som teleporterade mig hit. Ja, det var inte jag. Det var inte men varför, vad hände där? Jag har inte gjort något. Jinx? Ja? Vad hände där? Jag vet inte det. De här bootsen, vad har de? Featherfalling någonting eller? Ja, vi testar. Vad är det där? En soppskål? Let's try it. Let's try it. Oh, mat. Tycker du om? Fy fasen, vad Lucky Blocks det var här. Oh shit, jag vågar inte. Nej, vad är det här nu då? Featherfalling 3 har den, inte mer än så. Oh! YOLO. Alltså, ja. Kommer du ihåg? Oh nej, fan. Glöm det. Vadå? Vadå? Berätta för mig. Racet häromdagen. Ja. Ja, du vet det där med svärdet. Svärdet, ja. Jäklar, vad XP då är framme. Jäklar, vad saker det var här. Bam! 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 Åh. Nej! Nej! Oh shit, vad fan, jag trodde jag var i mål. Jag hoppas jag kommer i halvdags. Ska vi köra klart eller är det över nu? Nu är det över, så är det. Va, har du vunnit? Ja! Jag hade precis kommit över den här platta delen på där uppe. Kör vidare, jag måste kolla ifall jag har missat någon lackerblock. Det brukar granska banorna ganska rejält eftersom i början så skrev alltid folk ni har missat. Okay. Och då hade vi som oftast missat Lucky Blocks, så att då kollar vi igenom dem nu ganska rejält. I see. Och har man missat ett Lucky Block, då får man starta där och sen springa därifrån. Okej, okay, ja. Så då finns det ju en chans att man vinner, vilket inte alltid är så troligt eftersom man ligger ganska så långt efter då. Ja, fast jag har ju inte kommit över halva banan än som sagt. Nej, ja, så då... Så att det är ju ännu längre bak. Jajamän. Vänta nu. Nu går... Jag går åt fel håll. Jag hoppas inte jag har missat dem. Jag gick åt fel håll. Vilket håll ska jag åt egentligen? Hållet där du hittar Lucky Block som du inte har öppnat. Ja, men jag är här uppe. Jag vet inte vilket håll jag ska gå åt. Det ser likadant ut av båda hållen. Ja, nej, men du ser väl Lucky Blocks någonstans här? Nej, inte här uppe. Jag har tagit alla. Jag hade inte missat någon! Woho! Nej. Okay. Så, då vann jag, gott folk. Jaha, då, ja, då är vi klara. Booyah! Nice. Hej då! Gott folk! Glöm nu inte att lämna en fet tumme upp. Glöm heller inte att kommentera. Prenumerera. Och kika in grabbarnas kanaler. Länkar finns i beskrivningen. Oh, kaboom! Alltså, shit, vad långt det är kvar. Det är helt galet vad långt det är kvar. Ses vi imorgon i en helt ny video. Vänta! Vad är det med dig nu då? Ska du gå i mål nu? Är det i mål nu? Jag såg bollen som ploppade upp längst innan målet där. Vi säger så. Hello! Hello!